So. Oh, nice. And some wine. Tar du en sked där extra? Det finns ju många kvar. Så jag ska hälla upp till dig. Maja, eller vill du? Ja, det är klart. Så kan du ta lite såser så här så länge. Så tänkte jag ta bort den här kastrullen. Och sen jag stäcker lite kors så att den blir lite varm. Perfekt, ja. Jag kan börja så länge kanske. Och sen tar jag av och häller ut lite vatten där. Ja, otroligt snabbt. Det har jag inte förväntat mig överhuvudtaget. Så, jag vill lite varmt där. Nu ska jag nog ta lite tallrik också. Oh, nice! Den där. Nu börjar korven stekas lite här. Ja, det vill jag också. Vad är det den goda röda? Den? Ja. Det är sambal ollek. Det är relativt stark. Så ta lite försiktigt med den. Men den är väldigt god. Bara lite stark. Kan prova, ja. Smaka på den. Vi ser oliver där kan du öppna också. Vi kan ta en av de här skedarna på andra sidan kanske som folk sa. Jag tänkte med den om det är okej. Ja, det går. Det är bara liksom. Olivkappanade. Ska vi se här. Ja. Ska vi se. Jag tar en sån då. Inte så. Där blir det bra. Ska ta lite oliver. Vad är det som låter? En? Nej faktiskt, det är det inte. Vad är det för fågel där uppe, Omar? Jag ska se, vi kollar mot skyn. Nej, det är en skräntärna. Världens största tärna tror jag det är. Otroligt. Det var sällan, länge sedan sist jag såg en sån. Jag tror det är en skräntärna. Jag har inga glasögon på mig så jag ser inte, men av formen. Är de ovanliga? Ja, relativt. Ja, det är inte så ofta man ser dem tycker jag. Det är världens största tärna tror jag. Jag har den starka såsen på dem. Jaha, shit. Du får inte göra det här. Jaha, oj. Ja, men. Han har starka korvar nu. Det är sambal ollek, det är gott. Jag gillar. Nu sakta ner den här lite. Ja. Det var fel. Så Pontus, ta lite korv. Det är varm korv här. Du behövde inte ta ut knivar, Omar. Nej, jag bara tog ut allting så. Du kan ta där. Ja. Jag tror den har stängt sen. Jag bara ser vad är det inte minus någonting. Ja, så. Nu är den varm. Nice. Så ska jag ta lite pesto. Så snabbt det är med sånt kök. Alltså. Ja, det är sånt gaskök. Sen... Oj! Ta bort det sambal ollek den röda då. Det tycker jag är gott. Tycker inte du det är Pontus? Sambal ollek. Han gillar starkt. Jag har tabasco på den vänstra. Ja. Så, sole mio. How nice. Får vi lite solen då ju här på. Ja, precis. En sked här. Försöker komma.